Did you think you could just barge in here and take me into custody, Jedi? Ja, välkomna till ett nytt avsnitt. I det här avsnittet så var ju tänkt då att Jaden skulle ta sig in i den här byggnaden och stoppa han ifrån att hålla på med sin illegala robotverksamhet. Men då är det som att han förstörde bron nu och försöker hindra oss från att få tag på den. Så vi får hitta en annan väg helt enkelt. Och det här är det första spelet, eller det enda spelet i serien så här, där det här är också det enda spelet i serien förutom Mysteries of the Sith där huvudkaraktären inte begör sig till Norshada, så man kan väl säga att Coruscant då är den planet där man, den ersätter ju basically Norshada. Och det här skeppet här, ja, den här plattformen ser lite ut som den här plattformen man såg i början av episod 2, ni vet filmen. Klonerna attack. Klonerna attackerar. Då ska vi se, då ska vi få det här, ja. Nu kommer någon rogue. Nej, ja, kom då. Ah, nu är det sån där snubbe. Den här med sån här, sniping rifle. Grand där uppe håller på att kasta handgranater på oss. Det är det jag ska få. Kom hit! Åh, jäklar, den månen var ju rens. Nästan. Nej, han ska få komma undan från oss. Åh, jäklar, vilket hopp det var! Nu, nästa. Det var en robotboss här som man så jävligt försiktig med. Du kan ju ta fast där. Så ja. Nu kan vi tila oss. Die Jedi.
Så ja, nu tar vi pissen åt upp och så ska vi fly in här. Just det, här har vi ett foster där, det där ansiktet där. Den syns lite här och där i hela spelet och sådär, så det... Jag vet inte om det ska föreställa sig för någon hemlighet, men... jag vet inte om det är en speciell hemlighet, men... man ser ju det där kvinnoansiktet lite här och där. Den här gubben, det måste ju vara Jaden. Ja, varför han syns där, det vet jag inte, men det, det kan ju vara din anledning som helst, vet jag. Så ja, nu har vi kommit hit och quest. Nu har vi kommit över här, jättebra. Så. Så ja, nu har vi äntligen kommit över till andra sidan igen. Och här har vi två... Det var med som där riktigt... Där, men sluta... Oj, den där var ju kul. Det är ju helt dörr. Aha, han blev ihjälkörd av dörren! You get up here. No matter. If it's trouble you're looking for, you came to the right place, Jedi. Nej, det är såna mördarrobotar. Det är livsfarligt. Nej, det vill jag nog börja med. Du använder Force Speed så att du snabbt kan se de där robotarna. Sen finns det ju såna här Force-kristaller, kraftkristaller och sådär, men de är bara detonationer. Ja, det var första roboten på serien. Det här är den där så kallade Ragnos då, som nämnts tidigare i storyn. Disciples of Ragnos, det är väl honom som de dyker. Och de där hundarna, det ser ju ut som Anubis, den där hunden i egyptisk mytologi. Och sådana här spetsiga öron. Det kanske är lite... Så, då har vi haft till den andra roboten. Nu är det två kvar. Ja, det var där hon har tagit en timme. Nu tar vi det här. Så. Nu tar vi det här. Så.
Så ja, då ska vi springa här och så ska vi snabbt använda full speed och springa och förstöra den där sista roboten. Sådär, nu har vi en robot kvar. Lilla lite. Så. Ja, då har varit sådana som där. Just det, det är en sån där monsterliknande sten för du som satt där i det Javin Trial när vi spelade Jedi Outlaws också. Så, nu är det inte långt kvar. Nu ska vi bara besöka den där roboten, ja. Nu ska vi se vad de har för artefakter. Ja, vi såg det en sån där liten robot också, drone. Och så var det de där kraftkristallerna som Shadow Troopers hade i Dark Force of Southcast förra säsongen. Aj. That'll teach a Jedi to break into. Now, let's talk about these assassin droids. Okay. Where is your factory? Hidden on Nar Shaddaa. If you don't hurt me, I'll tell you where it is. You're coming with me. Based on the information you got from Rakto, New Republic agents raided the droid factory on Nar Shaddaa and shut it down. Good work, Jaden. Ja, det var ju lite... De nämnde ju... Det blev en referens till Nar Shaddaa istället. Det var ju bra. Hey, Jaden. I'm not sure if Luke's discovered anything on Dagobah, but I found out that Rosh has been captured. I tried to find out where they've taken him, but those blasted Sith cultists are covering their tracks pretty well.